Idag så tänkte jag att ni ska få lov att följa med in bakom kulisserna här på min restaurang Kockeriet i Malmö. Det här är det levande labbet, men det är också en plats där man kan bli inspirerad, en plats där man hämtar energi och framförallt mängder med kunskap. Och det gör jag tillsammans med de fantastiska människorna som jag arbetar med. Och idag så ska ni få träffa några av dem, de som skapar magi här inne varenda dag. Det här är lite hjärtat i allt det som jag sysslar med. Det är det som jag har hållit på med sedan jag var 16. Men häng på här så ska ni få se. Välkomna in i restaurangen. Alltså, det här är skådespelet. Det här ska man ju se. Det var en av grundförutsättningarna när vi öppnade upp dörrarna till här. Man ska inte gömma köket eller de som arbetar där bak. Det är ju där all magi sker som hamnar på tallriken. Så det här var en förutsättning för den här restaurangen tyckte jag. Det här är Joanna. Joanna är restaurangchef, ansvarig för matsalen, personalen och vad vi har i glasen också, eller hur? Ja. Och det är en av mina favoriter. Exakt. Allt vi har i glasen. Ja. Så om du skulle beskriva hur du tänker kring dryck, vad skulle du säga? Vi älskar det lokala. Vi är i Skåne som har ett fantastiskt utbud av lokala drycker både med alkohol och utan alkohol. Och vi har ett helt skafferi där vi kan plocka. Vad har vi som sticker ut här nere tycker du? Ja, men vi har ju ett fantastiskt samarbete med Skepparps vingård. Mm. Det tycker jag är underbart. De gör ett mousserande som vi har haft här sedan jag började. Yeah. Och det är jättebra. Yeah. Men sen jobbar du jättemycket med de alkoholfria alternativen som finns. Vi älskar det alkoholfria paketet. Vi lägger väldigt, kanske faktiskt mer tid på det alkoholfria paketet än vi lägger på vinpaketet ibland. Ja. För att det involverar både att plocka produkter, förädla dem och sen buteljera dem. Exakt. Så att, mycket kärlek kring dem. Men här inne har vi också, förutom vin, fler saker som är till de alkoholfria paketen och annat också. Exakt, så att rosvinäger den 20/6/2023, så precis innan vi gick på sommarsemester så bunkrade vi ihop på dessa. Just vinäger är suveränt att använda om man vill liksom, kanske bevara blommor och örter länge innan man ens vet vad man ska ha det till. Det här är en del av gästupplevelsen som man många gånger missar. Det är vid bordet skådespelet ska ta plats. Det är väldigt viktigt att se den andra delen av vad är det man upplever när man sitter här. Hur ser gästen det? Är stolarna bekväma? Är det rätt ljus? Hur ser porslinet ut? Hur ser kockarna ut? Om du skulle beskriva vad du önskar att en gäst ska ta med sig. Så mycket. Värme tror jag. Den här passionen som vi känner för det vi gör. Och att den tiden alla som jobbar här lägger på att allting ska vara bra. Allt ifrån att ljuset är rätt och tallrikarna är fina och våra klänningar är nytvättade och blommorna är vackra. Så att just den här detaljkännedomen och att de bara känner sig välkomnande och omfamnade. Att vi har sagt att hantverk ska vara i centrum här, det är tydligt vid det här laget. Men när det gäller måttet för vår gastronomi, med maten och med drycken här, så är det att vi gräver lokalt och vi kryddar med världen. Det är så vi ser ut. Vi hämtar lokala råvaror, för det är här vi finns, men vi tar med oss våra erfarenheter och vår bakgrund när vi ska smaksätta de lokala råvarorna. Då får vi alla representerade på plats och då händer det också spännande saker. Så Louise här. Du är köksmästare ju. Ja. När vi har diskuterat mat och vi har diskuterat vad vi ska syssla med här och så vidare så har det ju aldrig varit egentligen att det ska vara min meny ni ska laga. Eller? Nej. Vi hjälps åt. Vi hjälps åt, ja. Vi jobbar inte så. Och det har vi nog egentligen aldrig gjort. Så här är den här första rätten som är på menyn. Om man nu skulle förklara den här rätten. Det är ju egentligen väldigt grundläggande enkla ingredienser. Det är tomat och fisk. Ja. Och till det så är det då kopplat fettman ifrån grädden. Men när den blir karamelliserad så får man lite djup i den och syran som lyfter det. Tomatvattnet i sig är oerhört så tomatrikt smakande. Men med löken och med sellerin i det så blir det mer buljongig smak.
och den syrade, eller rätt sagt picklade, gröna inlagda tomaten, den bär med sig sötma och crunch när man biter i den. Och sen de här dillfröna som lyfter det örtiga. Så det, smakmässigt så blir det väldigt komplex och härlig anrättning som jag är väldigt, väldigt, väldigt förtjust i. Det är gott. Det är otroligt gott. Det här är Zacharias som är första kock, får man kalla det för i så fall. Souschef. Så att ordning och reda här. Så om du skulle berätta lite grann om det här brödet som vi gör, för vi gör alltid samma bröd ju, i stort sett. Så brödet har varit detsamma sedan restaurangen öppnade egentligen. På en surdeg. Så det är lite ölandsvete, sen egentligen bara det är mjöl och lite salt och vatten. Mm. Och vi låter ju det jäsa ganska länge också. Ja, så minst 48 timmar. Sen är det en deg som får jobba ganska länge, nästan en kvart, när vi arbetar med den. Bara för att ge den en ser behörlig textur. Och har man ett riktigt gott bröd så kan man ha ett riktigt gott smör också. Så då blir det det här. Ja, så det är väldigt, väldigt enkelt. Det är syrad grädde och salt. Men det där saltet är lite speciellt. Och här kommer väl egentligen våra samlade liksom, erfarenheter in i och det som man önskar ta med sig. Att göra smör, det är det många som gör. Men just läsesalt var något som jag upptäckte när jag var på läse. Jag har ätit det tidigare, det har vi många också gjort. Men när man såg processen på läse så blev jag så tagen. Man gör det på samma sätt idag som för 800 år sedan. Det är handarbete och det är ofiltrerat havsvatten. Så det är massor med små algpartiklar och det gör att man får en större smakbild helt enkelt. Så tillsammans med det här så älskar jag att se gästernas reaktion när de äter det. Det är den. Sådär, då har ni fått en liten inblick här bakom kulisserna här på restaurangkockeriet i Malmö. Och jag hoppas att det har varit tydligt hur otroligt viktig den här platsen är för mig. En plats som andas kreativitet och som hela tiden är levande. Och det är den tack vare alla de otroliga människor som arbetar här varje dag och skapar den magi som finns här inne. Så är ni i Malmö, stick in huvudet, upplev hantverket och hjärtligt, hjärtligt välkomna hit.